vecka av gravidvecka för vecka på med Ellen B och Niklas L. Niklas L står och chillar där borta. Yeah. Nej, jag ska. Det som sker just nu är att jag är och öppnar upp mina krukor. Eller öppnar upp. Parkerar. Och jag gör allting själv. Jag kör trucken. Jag hämtar ner alla. Jävlar vad de står och vippar. Härifrån. Nej. Jeez. Jag är nästan nattsjuk. Niklas. Han dansar, det ser ut att dansa ballett. Jag vet inte vad han är. Naprapat Jonas. Ja men den här är krukan i alla fall. Fan mitt finger. The color, the design, the shapes. The designer behind it. Yeah. LMB. Love you. No kiss him out? Yeah, of course. Yes. Only on here, no. No forehead. Kissing here, no. No, thank you. Oj. Nej. Kan du göra det steget nej. Samtidigt? Gör ditt ballettsteg. Vad håller du på med honom? Jag har bara ett samtal krukor. Det här är fan gud. Det gäller att hitta liksom rätt. Men jag har inte tillräckligt plats. Då gör jag det. Jag har liksom mitt huvud. Så här går Kajsa runt och filmar som en krabba. One, two, three, four. Jävla musikvideo. Yeah. De jobbar på lager, de är coola, de bara glider runt på lagret. De är med så coola lager på människorna. Sådär. Vill du gå hem och ta fredag nu? Okej, nu ska vi göra det. Nu är vi ute och går på en liten promenad. Lite för fort för min smak. Igår så var vi och tittade på ett till hus. Det här var lite utanför liksom Stockholm. Vi får se. Jag vet inte vad jag ska säga. Har foglossning. Är allmänt stor. Trött på livet. Nej, jag vet inte. Nu ska vi handla ingredienser till fläskpannkaka. Jag blev så himla sugen på det. Det är så himla gott tycker jag. Men jag tänkte göra fläskpannkaka med morötter i. Det tror jag blir gott. Vi är för övrigt i Vingåker nu. Det blev liksom att sitta i lägenheten i Stockholm och jag ville ju inte gå ut någonstans typ. Här känner jag mig mycket mer trygg. Så Niklas fick motvilligt tvingas med. Fast det hör ganska skönt i Vingåker också tror jag. Ja, mysigt. Ja. Han har blivit kompis med barnen i lekparken. Ja, det har jag inte. Eller det är en... Alltså de jag hänger med nu, det är liksom... Det är kidsen, 10-11-åringar som vi gymmar tillsammans. Det är de här två hundarna. Och det är 8 månaders gamla Lo. Mm. Och det är skönt liksom, komma bort från Stockholm och bara leva simpelt. På köpa, så är det. Det är liksom den stora händelsen nu. Den är nästan där. Hej. Nej men jag tänkte visa det här babyshipet som är lite roligt. För, ska man stå där och liksom konka ut och bära? Nej. Då gör man så här. Man trycker på den här knappen va? Och bara bär ur innan mätet. Det är som att bära liksom, om man har en tung kropp då tar man bara in älvorna. Och går iväg. Maxi cozy korall. Tror jag skulle bli en bra reklam
liksom, person. Väldigt, väldigt bra faktiskt. Mm, och där ligger det en bebis också på 3 kilo. Precis, och det är bara att svänga runt inälvorna så här. Istället för att då släpa på hela kroppen. Ja, ja. Så bara inälvorna. Det är som att vara gravid kontra icke vara gravid helt enkelt. Hej. Ja, det som sker just nu är att jag ligger i soffan och har foglossning. Det gör så jävla ont. Jag började få det, alltså egentligen så började jag få lite så här foglossning nere vid ljumskarna efter att jag gjorde den här jävla baby mama dance. Så jag uppmuntrar ingen att göra den här jävla baby mama dance. Så efter det så fick jag började få ont i ljumskarna och sen i natt eller i morse i natt någonting så började det liksom i ländryggen typ på vänster sida göra så jävla ont och nu ligger jag liksom och har någon sån här, vad heter det, vetekudde, kajsaren, jag vet inte vad man ska göra. Jag har läst att man kan använda någon sån här tensapparat, så jag har försökt googla vilken tensapparat som jag ska använda men det är jättesvårt att hitta så här. Men typ när man ska köpa en kamera eller en skrivare, då är det ju hur många tester som helst. Men på de här tensapparaterna så var det liksom inte så många tester. Så jag vet inte vilken jag ska köpa. Vi får se. Jag vill gärna att den ska komma typ nu. Så det är lite tufft nu skulle jag säga. Jag är lite down. Alltså jag mår bra, men inte bästa dagen idag. Inte. Nej, jag ska väl ligga här och googla lite fler tensapparater. Fan alltså. Alltså jag tänker på er som har foglossning, alltså sån här typ av foglossning hela graviditeten. Alltså kudos till er. Alltså jag skickar styrka till er. Jag är liksom i vecka, ja men nu är jag i vecka 39. Så förhoppningsvis så har jag högst 3 veckor kvar. Ja men tänk, alltså jag vet ju vissa som får det här jättetidigt. Ja, jag har vaknat upp nu från foglossningen. Nej men nu gör det faktiskt inte lika ont längre. Visst är det lite skönt att ha sån här tofs ändå? Mm, men alltså mitt hår är kortare på ena sidan än den andra. Mm. Det blir lite Aaron Carter. Du ser ut som en mopp. P-P-skumma. Mopp. En mopp. Jag och Kajsa lagar, eller jag och Kajsa lagar mat. Jag lagar inte mat. Kajsa lagar mat. Peppa. Det är jättemånga som har skrivit också och undrat, Kajsa, om du är ensamstående. Men här bakom så ser ni en Robin själv. Det är inte på gravidvecka för vecka, men på Instagram. På min Instagram har han frågat om Kajsa är ensamstående. Men här bakom så ser ni som inte är det. Han finns här. Han är bara inte så, han är inte så video intresserad. Nej, precis. Där såg han tugga på något. Vad tugga på? Choklad. Okej, men här är magen. Den har sjunkit som fan. Okej, men kan du hjälpa mig att filma? Aj, fan. Har den sjunkit? Ja. Shinar. Och naveln har typ poppat lite halvt. Och Lo har rivit den så hon har fått så spänta. Ja, Lo! Nu ser vi magen bli galen bara. Och så kör hon med sin nagel in här. Men ja, den har sjunkit. Den hänger ju liksom neråt nu. Ja. Den hänger, typ. Ja. Ser du? Ja. Hör, jag känner det här. Man känner liksom huvudet här. Alltså jag tycker det är lite obehagligt att trycka upp någons huvud liksom. Ja, men tänk, hennes huvud är inne mot bäcket. Du har ju liksom... Men kan jag trycka på hennes näsa då? Stackaren. Krok. Hennes näsa kommer ut med. Krok. Nej, nu är det slut på magen. Just. Alltså jag har fått jag vet inte om det syns nu, men jag har fått skitmycket, vad heter det, pigmentfläckar. Alltså i morse när jag fotade mig själv in i solljuset, alltså det var så många pigmentprickar. Ja. Det kan ju bli så där. Men här, pigment, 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 pigment.
pigment. Hela här, pigment. Det här är pigment. Vad blir det för mat då, okay? Det blir Korean style tortillas. Ja. Jag tror vi gjorde det samtidigt. Här sitter Niklas och Chapo. Skål. Kom och filma mig och visa, så jag kan bättre visa hur det ser ut när jag går. Det kan jag. Fick jag en blixt? Mm. Nu ser man mycket bättre. Okej. Okay. Jag vill tacka för att ni har tittat på den här veckan. Och i och med det så tänkte jag visa hur jag numera går. Det här är min nya gångstil. Tycker du har gått sådär länge? Vad sa du? Jag tycker det har gått sådär länge.